Det tar sig på tunn is och se vad som händer. Kan du spela C-moll? Jag tänkte spela en... Vad är det här? Det här är en fäbo-sång. Heter det. Från Sjuntorp, strax utanför Trollhättan. Ni kan sjunga med om ni kan känna igen melodin. Okej? Va? Bara mellan dig och mig.